seasoniyor. McLaren. Ingen har gjort som mitt team detta år. Lönnen mäser men och Christian Dior. Den först förstår det i season i år. För mina bröder i mer än jag får. Fuck alla priser och radio. Ey, wow, gutta, kom till en ny video med Rasa och Essay. Tillbaka med voice. Riktigt, idag så rakte på bursdag av Jonas Benjob och Eddie Ozino. Det här är en lite gammal låt som kom ut på EP:n till Jonas Benjob för en stund sedan. Godhet för svaghet, men idag vi tänkte bara reacta på den. Men för vi startar, följ oss på Instagram här. Yes. Och jag kommenterar det var skrivet på nästa gång. Och jag kan säga det på förhand, sedan Ramadan startar snart så vill vi inte reacta på några nya låter i den perioden där. Men kommentera nede så ju snabbt Ramadan är färdig så ska vi fortsätta med att reacta på nya sånger. Klarar du, gutta? Yes. 1, 2, 3. Okej. Bro, det är Kahals intro då. Oh, basen kom in. Ska inte flytta med en millimeter. Följer ditt bästa verk här från Leonardo da Vinci ser det. Da Vinci ser det, okej. Okej, det är tropical. Det är virkelig tropical. Hun har gått i gruppen, jag har Adidas på om och imponer. Bror, hittil, jeg liker virkelig godt den tropical viben som du sa. Ja. Det der, og så kommer Jonas Benjob, stemmen hans på biten her gjør det perfekt, men føler jeg. Det jeg likte. Stemmen hans? Stemmen hans på biten her, det jeg likte. Okay. Nu kommer in. Ska jag vara helt ärlig? Det är sån sommarvibe. Det är det. Andra där sol ute, där sån. Du sa det. Ja, ja det är sommarvibe. Jag likte att Eddie kom in med lite engelsk också för att bitte dem lite. Det jag likte. Du har stoppet og så startet den igjen. Hva synes du om bursdag av Jonas Benjob? Skal være helt ærlig, jeg hørte den første gang faktisk. Og som sagt, jeg synes det var sommervibe. Det var sommervibe, ja. Ja, det jeg likte med den var bra. Men jeg følte Eddie og Zino sin del var ikke så lang. Ja, den var ikke så lang. De var der lite på en måte. Det var det sånn, de kom inn, så de gikk til. Det var ikke så lenge. Ja. Men det var bra låt, veldig tropical vibe, som du sa. Jeg likte ikke den sangen. Seriøst? Ikke noe disrespect, men jeg likte ikke den sangen. Hvorfor likte du ikke den? Stemmen hans, for det første. Jeg følte det passet, men det var ikke akkurat sånn den skulle ha vært. Ok, så du mener at de kunne ha gjort noe annet med den for å gjøre den bedre? Ja, og så skulle man ha hørt Eddie og Zino bedre. Nei, ok. Men ellers, jeg likte den. Det var bra, gi meg litt bursdag-vibes, som sangen heter, sommer-vibes. Om dere vil ha skrevet noe mer av Jonas Benjob, Eddie og Zino fremtiden, kommenter det nede, og jeg vil ta vare. Ingen har gjort som mitt team dette år. Lønner meg selv med noen Christian Dior. Det først forståelig de season i år. Spør mine brødre i mer enn jeg får. Fuck alle priser.